Ännu en strålande vinterdag. Jag vill passa på och tacka er alla för 2021. Ännu ett år präglat av covid-19. Året går mot sitt slut och vi alla förtjänar lite julledighet. En organisation, en koncern som jag ser verkligen har förflyttat sig, där vi jobbar tillsammans gränsöverskridande. Jag ser stor förändring i det för att uppnå det allra, allra bästa resultatet tillsammans. Tack till er medarbetare som under 2021 har ansträngt er lite extra för att få arbetet att fungera med tanke på covid-19. Världen präglas också av stora förändringar vad det gäller klimat, energi och trygghetsfrågor. Och de kommer vi att fortsätta ta hand om tillsammans under 2022. 2022 är ett valår, det är alltid spännande när vi jobbar med det vi gör. Vi har också många stora förfrågningar, etableringsförfrågningar. Företag vill etablera sig i Köping och många vill komma och arbeta hos oss. Och med de orden så vill jag önska er alla en riktigt god jul och ett gott nytt år. Och hoppas att ni får fina stunder med dem ni vill vara tillsammans med. Och varmt, varmt välkomna tillbaka till år 2022. Tack!